Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig och en väldigt, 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 väldigt efterlängtad och hatad video kommer detta bli. Men det var i alla fall så att jag för ett tag sedan bad er ställa frågor till mig, eller ja, några dagar sedan. Ställa frågor till mig på min Instagram angående min OnlyFans. Så att idag så kommer jag svara på alla frågor ni har angående OnlyFans, eller i alla fall från min OnlyFans. Och jag vill nu innan jag startar den här videon bara på en gång säga att jag inte rekommenderar detta till unga tjejer eller till någon överhuvudtaget egentligen. Det är liksom inte så mycket lättare att tjäna pengar här än att ni går och tar ett annat jobb. Att ni inte tänker liksom att ni börjar göra saker för pengar som ni sen ångrar. Så att absolut ingenting jag rekommenderar. Sen är ju, vet jag ju att jag är väldigt så här, jag är väldigt obrydd av mig. Så att jag tänker lite för lite egentligen kring grejer. Och jag är väldigt, väldigt säker i mig själv. Så att jag går liksom inte och mår dåligt över sånt här. Men jag förstår absolut att andra kan göra det. Vilket är därför jag vill säga att jag inte rekommenderar detta. För att detta kan ju leda till ångest och att ni ångrar saker sånt där. Så att gör det absolut inte. Egentligen ska jag väl säga så. Men i alla fall, jag kommer att göra den här videon för att svara på era frågor. För att det är ju någonting som har blivit väldigt, väldigt snackis nu. Så jag kan i alla fall förklara hur jag tänker kring min OnlyFans och varför jag skaffade min OnlyFans och så vidare. Så att jag har samlat ihop massor med frågor från er. Jag tänker jag ska svara på, alltså det är jättemånga. Många var typ så här lite liknande frågor. Ja, vi kan börja med första frågan här. Jag kan, är lika bra att jag tar upp på en gång. Vad är OnlyFans? Och OnlyFans är då en sida som Instagram ungefär, fast man betalar för att prenumerera på en person då. Så att istället för att ni får följa mig gratis på Instagram så måste ni betala för att följa mig där. Och många använder ju då den här sidan till att till lite mer lättklädda bilder, för att Instagram och typ all, nästan om alla, TikTok, YouTube, allting tar ju bort egentligen lite för naket innehåll. Man får inte visa bröstvårtor och typ sånt där. Men OnlyFans får du göra det. Du får lägga ut egentligen vad du vill på OnlyFans. Så att många använder det ju för att lite mer naket innehåll. Men många stämplar ju OnlyFans direkt som porr, vilket det egentligen inte är. Det måste inte vara, men de flesta använder det. Så, egentligen. Så att jag antar att det där var svaret på vad OnlyFans är. Och man kan ju då även ta betalt för bilder inne på sidan, liksom. Så att jag kan till exempel chatta med olika personer, så kan jag skicka en bild till dem som de måste betala typ så här $10 för att låsa upp just den bilden då jag skickar till dem. De kan även skicka tips till mig, så de kan skicka liksom pengar till mig om de vill. De kan även tippa på bilder jag lägger ut i mitt flöde. Och jag kan även köra live, där de också kan tippa i liven. Så det är typ de sätten också man kan då tjäna pengar på inom OnlyFans. Så att jag tror vi är klar med den första frågan. Har ni andra frågor också så kan ni självklart ställa det i kommentarsfältet, så kan jag svara där. Och nu kan vi ta den andra frågan. Varför skaffade du OnlyFans? Och det här är lite så här. Detta blev väldigt, väldigt, väldigt spontant ifrån mitt håll. Det var inte alls planerat eller någonting jag någonsin tänkt över att jag skulle göra. Det var så här. Jag låg mitt i natten typ och svarade på frågor på min Instagram. Eller det kanske var lite tidigare under dagen jag svarade på frågorna. Jag satt i alla fall och svarade på frågor på min Instagram. Och så var typ någon fråga: kan inte du visa din Christina piercing? Jag har ingen Christina piercing, för att jag fegade ur när jag skulle ta den. Så jag lägger ut på skämt, för jag har alltså ingen OnlyFans här. Men jag lägger ut, finns på min OnlyFans, som ett skämt liksom. För att OnlyFans är ingenting jag skulle skaffa eller som jag har, och typ alla vet att jag inte har OnlyFans liksom. Så att jag lägger ut det på skämt. Alltså jättesnabbt får jag hundratals meddelanden om att länka din OnlyFans, vart är det, vad heter det på OnlyFans och sådär. Så jag skapar en OnlyFans där som jag då sen länkar. Så jag bara okej, nu har jag skaffat en OnlyFans, swipe upp. Och jag fick så sjukt många följare och pengar på en gång. Eller nu kanske det var lite dåligt formulerat, vad ska man säga. Under de första typ 5 timmarna på natten, detta var då klockan 3 på natten ungefär som jag skaffade min OnlyFans. Klockan 9 på morgonen, jag vet inte hur många timmar det är, så hade jag tjänat ungefär 7000 kronor. Vilket jag måste säga gav mig motivation till att länka en gång till. Så att jag länkade ju faktiskt en gång till och la ut en bild, min första bild, eller typ 2 första bilder och något inlägg. Och sen då svarade lite meddelanden. Och det jag lagt ut då var ungefär samma bilder som jag har på Instagram, bara att
inte just dem typ jag hade på Instagram, utan om jag tar en bild under kläder såhär, så har jag ju ganska många, så jag kanske lägger ut två av dem på Instagram. Så att då har jag lagt ut lite andra där på OnlyFans då. Det gick väldigt bra för mig, för att jag tidigare har följare på min Instagram, vilket ledde till att jag fick följare dit. Annars är det ju inte så lätt, och då blir det inte heller lika kanske värt. För mig blev det ju typ värt att det gick, jag fick så snabba pengar och följare, för att jag redan hade följare innan, förstår ni? Så att detta gav mig ganska mycket motivation, för det blir lite roligare när jag, nu säger inte att man ska göra så, men typ de bilderna ändå som jag då lägger ut på Instagram, kan jag liksom, istället för att lägga ut dem gratis, kan jag få betalt för de bilderna. Så det var ju det jag började med och körde. Och det gick sjukt bra, och jag tyckte det var jättekul. Fortfarande, jag vet inte, jag känner mig typ dum när jag säger att jag tycker det var kul, för att jag vill inte, alltså, att någon annan egentligen ska göra det. Om ni har något annat jobb ni trivs med och sådär, jag vet inte vad jag ska säga, för att jag kommer få så mycket hat oavsett, men jag vill i alla fall bara berätta hur jag känner, liksom vad jag tycker och jag känner. För jag känner att ändå jag har rätt att göra vad jag vill med mitt liv, och tycka det, vad jag vill är kul. Och jag tyckte detta var kul. Så att det där var då varför jag skaffade OnlyFans. Och sen då fortsatte. Det var inte riktigt planen att jag egentligen skulle typ fortsätta med det sådär. Men som sagt, jag tyckte det var roligt. För att jag älskar liksom att ta bilder, jag älskar att posa framför kameran. Och att göra det lite mer lättklätt gör inte mig någonting. För att jag har alltid gjort det på min Instagram och min YouTube, tycker det är jättekul. Men jag har alltid faktiskt fått hat över att jag har väldigt, väldigt mycket lättklätt på min Instagram. Så att nu flyttar vi det lättklädda till OnlyFans istället. Så då tar vi nästa fråga, också som faktiskt flera har frågat, som är typ jättekonstig. Eller det kanske, för mig är det jättekonstigt, men för det kanske inte är så konstigt, det ska jag säga, kanske är vanligt, jag vet inte. Men i alla fall, känner du att du behöver bekräftelse av din kropp? Eller varför gör du det, OnlyFans? Varför skulle jag vilja ha eller varför skulle jag göra det för bekräftelse? Eller alltså det är så här, det går inte ihop i mitt huvud. Varför jag skulle göra det för bekräftelse. För att jag kan lägga ut bilder på min kropp, alltså på Instagram om jag vill. Eller liksom om jag nu vill ha bekräftelse. Men varför skulle jag vilja ha bekräftelse på min kropp från andra? I don't know. I alla fall nej, jag gör det absolut inte för bekräftelse. Ah, ja, okej. Okay. Nästa fråga. Lägger du bara upp nakenbilder där? Alltså 100% naken. Nej, det gör jag inte. Jag lägger inte ut några helt nakna bilder på min OnlyFans. I mitt flöde. Nästa fråga. Kommer du göra porrvideos? Och jag kommer absolut inte göra porrvideos. Jag kommer inte bli någon porrstjärna nu. Liksom bara för att jag har OnlyFans. Så att nej. Nästa fråga. Hur kan du skämmas för att få yngre tjejer att tycka det är bra med OnlyFans? Jag kollar, för mig funkade det bra. Men som sagt. För att jag har ju också haft följarna sedan innan. Men att starta en från noll. Och då kanske typ gå ganska långt så att man gör ganska grova grejer för lite små pengar någon gång, lite sådär, det blir inte värt. Och så kanske man gör det för att man tror att man ska få mer, och sen får man inte mer. Så att gör det inte, för att du kommer ångra dig. Jag kommer aldrig ångra mig. Jag har i alla fall inte gått över någon gräns som jag tycker är jobbig liksom. Men det är svårt för mig att säga så här, för jag skulle aldrig bara starta från början, utan jag startade ju verkligen bara på skämt från början, och sen blev det att jag fastnade för det, för jag tyckte det var kul. Och det är så, jag vet inte om jag blir så här, jag har rätt att säga liksom att det är dåligt eller gör det inte, typ sånt där. För att jag mår ju inte dåligt över det, men jag vet, jag förstår ju varför andra har andra åsikter kring det. För att jag förstår att man kan må dåligt över det, och att varför det är, varför jag kan skicka dåliga signaler till unga följare. Jag förstår det, men jag vet inte om jag har rätt att säga det, att liksom hur jag ska säga det till er, bara för att jag är ju inte den personen som mår dåligt eller alltså sånt där. Sådär, men jag vet inte, hoppas ni förstår, det känns som att jag är jätterörig här, men skitsamma, vi fortsätter bara ställa svar på frågorna, och så får ni bara kommentera här om ni undrar någonting, alltså kommentarerna. Ja. Nästa fråga. Ja, förstår du de människorna som inte supportar OnlyFans? Och det svarade jag väl på precis. Jag förstår absolut till 100% varför man inte supportar det. Absolut, för att det är väl ganska ändå förståeligt varför man inte supportar det, för att det är ändå, alltså nu menar jag så här, då supportar typ nakenbilder och sånt, för att OnlyFans måste inte vara nakenbilder, utan det kan bara vara lite lättklätt, eller ni kan ha det till vad fan ni vill, matlagning eller vad som helst, sådär. Men jag förstår att folk inte supportar att man ska sälja lättklädda bilder eller nakenbilder och sånt där, eftersom att det finns kvar på internet, det kan få en att må dåligt, och att ja, men alltså det där, jag förstår absolut
varför folk inte supportar det. Därför säger jag till er också att min rekommendation är ju inte att skapa det. Det är likadant när jag sitter i mina operationer, om mina operationer liksom att ni opererar inte, vad är det med själva. Men då blir det typ så här dubbelmoral eller någonting om mig att säga så, men jag tycker ju fortfarande inte att det är någon rekommendation. Bara för att jag tycker det är kul och jag mår bra av det, så betyder inte det att ni kommer att tycka det är kul och må bra av det. Nästa fråga: är det någon gräns på hur mycket man behöver visa? Och absolut inte, du väljer precis själv vad du vill göra med din OnlyFans, hur mycket du vill visa. Du sätter dina egna gränser. Kom ihåg det, att det finns ingen lag på hur du måste göra eller någon liksom hur du ska sköta din OnlyFans, utan du väljer precis vad du vill ha för innehåll på din OnlyFans och priser och så vidare. Det väljer du själv. Nästa fråga: är du inte orolig över att bilderna kommer ligga på internet för all framtid? Alltså jag har laddat upp så sjukt mycket på internet i mina dagar, så att det finns redan så mycket skit där att jag kan inte bry mig om det kommer lite mer skit dit. Alltså helt ärligt, jag vet inte. Då får de väl ligga kvar där. Men ja, det är alltid annars någon som kommer ha dem i kamerarullen eller och så vidare. Så att bilder, videos, allting finns alltid kvar. Och så är det ju. Och därför måste man nog ha ett starkt psyke om man laddar upp någonting, bara överlag vad som helst på internet. Nej, jag bryr mig inte. Men jag förstår att andra kan bry sig. Nästa fråga: du vet väl att det är prostitution? Och jag läste lite om prostitution. Är inte det när man säljer sex? För att jag säljer inte sex. Alla som är med där säljer sig själva och förlorar många respekt. Jag är fortfarande samma person, även om jag är medlem i OnlyFans. Och du vet mina nära och kära också, och det verkar som att de fortfarande tycker om mig lika mycket. Jag är verkligen inte en annan människa bara för att jag typ skickar lite lättklädda bilder. Det är liksom inte så att porr är någonting ovanligt. Men så länge ni kollar på porr, helt ärligt, så kan ni ju inte tycka att det jag gör är fel. Eller? Är det farligt för mindreåriga att vara på den? Alltså på OnlyFans. Och mindreåriga kan inte vara på OnlyFans, utan det är 18-årsgräns och man registrerar sig med ID. Tycker det är sjukt hur du kan sälja din kropp? Tänk på dina barn som kommer se det sen. Jag kommer spara alla de här pengarna så att jag sedan kan försörja mina barn i framtiden och kan vara en hemmamamma. Och bara ta hand om mina barn. Och så tror inte jag att mina barn är så intresserade av att googla liksom på Josefin Ottosson nakenbilder. Eller liksom Josefin Ottosson OnlyFans. Jag tror inte mina barn ens vill kolla på det. Vill de det så får de göra det. Men jag tror inte de kommer det, och jag tror inte heller de kommer tillkomma mindre för det. Och det är inget arbete jag kommer sen rekommendera mina barn. Men sen när de blir 18 får de väl göra precis vad de vill. Betalar du skatt för pengarna du får? Ja, självklart. Men jag har ju företag, så att jag betalar ju bara skatt, eller jag skattar ju bara när jag tar ut pengarna. Nästa fråga: hur känner du kring att sliskiga gubbar köper dina bilder? Jag känner väl likadant. De får väl köpa dem lika mycket som en 18-årig pojk. Men sen jag känner inte så att det alltså känns någonting konstigt eller så. Utan jag menar, folk får ju göra vad de vill. Jag vet ju redan att det sitter folk och runkar till mina Instagram-bilder och YouTube-videos också. Så det är inte så här att det är någonting oj! Liksom, för att jag kan säga att jag får meddelanden varenda vecka om hur skönt folk kommer till mina bilder och videos. Så att jag är typ van vid det. Sådär. Och redan första gången jag hörde det så var det lite så här att jag gud vad jobbigt, liksom, för att jag vet inte vad de gör bakom skärmen. Det är inte så att jag ser det. Nästa fråga: hur mycket tjänar du på OnlyFans? Och detta är nog den frågan som de flesta undrar, och jag sparade den till sist. Så att detta är då den sista frågan för den här videon. Och jag vet inte riktigt om jag ska säga detta, för jag, nu menar jag också jag vill så här. Jag vill inte liksom att ni ska få förväntningar och tro att ni kan tjäna så mycket pengar. Nu säger inte jag att jag är bättre än någon annan, men jag menar att jag hade ganska bra förutsättningar kring att jag hade följare sedan innan. Sen handlar det verkligen helt om hur aktiv man är, hur mycket man svarar prenumeranterna och typ sånt där. Så att det är ju väldigt, väldigt individuellt vad man tjänar, men jag har tjänat ganska bra. Jag skapade min OnlyFans natten till 24 december, tror jag. Jag har tjänat lite mer än 300 000 kronor. Ja, jag vet inte riktigt. Jag vill inte typ såhär
hoppas inte jag ger motivation, motiverar någon nu. Men nu kanske ni ändå har också typ en förståelse till varför jag, eller vart jag hittar min motivation till att göra det. För att jag gör det jag alltid tyckt om, som sagt, fota, ta bilder, gärna lättklätt, plus jag får bra betalt. Och det, jag tycker att jag har jättekul. Jag trivs jättebra på OnlyFans, måste jag säga. Och det är det viktigaste för mig. Och sen får ju alla ha olika åsikter kring det. Och det är inte så att jag rekommenderar unga tjejer att göra detta. Men nu har ni fått höra min lilla historia här om OnlyFans. Jag har inte så mycket mer att säga. Utan jag tänker att vi avslutar typ videon här. Och sen får ni kommentera mer frågor, så kan jag svara i kommentarsfältet. Men snälla, sköt er också i kommentarsfältet. Peace. Men annars får ni ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!